Vi ska prata lite grann om frames och keyframes som är två väldigt centrala begrepp naturligtvis eftersom det handlar om att animera i Flash. Ner till i bilden har vi vår tidslinje. Den ser ut på det här sättet som standard. Vi har några olika lager. Pluto, lejon och elefant. De innehåller ingenting. Och vi har ett bakgrundslager som dessutom är låst. På högersidan här ser vi alla våra frames. Det här är en lista som håller på hur långt bort som helst. Det finns inget slut på den där listan eftersom en film kan vara hur lång som helst. Varje ruta här motsvarar vad som är innehåll i den här filmen och vi kan se här att vi har några stycken olika fyrkanter här. Vi har en fyrkant med en svart plupp och bakgrunden är grå. En grå plupp betyder att det finns någon form av innehåll i den här framen. Just den här framen innehåller ju våran bakgrundsbild. Lagret elefant å andra sidan är en vit ruta. Det betyder att det inte finns något innehåll i den här rutan. Det finns inget som existerar i den framen ännu. Det finns dessutom en cirkel i den där. Cirkeln betyder att det här är en så kallad keyframes. Det finns två olika typer av frames nämligen. Det finns en keyframe och det finns en frame. Skillnaden då mellan en frame och en keyframe är, om vi tänker på animerad film, för er som har sett den fantastiska barnserien Fåret Shaun, ni vet vad jag pratar om. Fåret Shaun är en tv-serie som riktar sig till barn och innehåller animerade figurer och de här figurerna är gjorda i lera. Man använder en så kallad stop motion teknik för att filma det där. Stop motion innebär att du tar ett kort på någonting. Du byter position på ett objekt, tar ett nytt kort och så vidare. Om ett objekt inte ska flytta på sig så blir alltså den här nästkommande framen samma som den föregående. En keyframe är en frame där något ändras. En position kanske ändras eller sådär va. En vanlig frame är en frame som är en kopia av föregående frame. Så om en person ska stå still en sekund och sen röra sig under en sekund så kommer alla framesen under den första sekunden att vara kopior av den förra framen medan efter en sekund när personen verkligen rör sig blir varje bildruta en liten förändring av föregående bildruta, det vill säga någonting rör sig. Tidslinjen här nere ska vi ta och titta på nu och tidslinjen har vi ju sett lite grann om tidigare med att man kan låsa lager och tända och släcka synlighet för lager och så vidare. Uppe till höger har vi på alla paneler i Flash en liten drop-down-meny. Drop-down-menyn innehåller val som gäller för just den här som vi tittar på för tillfället. Om vi tittar uppe på Library till exempel och trycker på drop-down-menyn så får vi upp val som gäller för Library. Om vi bläddrar till Components och trycker på dropdownen, då får vi en annan dropdown som har med Components att göra. Samma sak gäller för tidslinjen. Jag kan välja hur stort det här ska vara. Om vi till exempel väljer Tiny så kommer tidslinjen eller varje frame kommer att representeras som en väldigt, väldigt liten fyrkant vilket gör att jag kan se många frames. Jag kan ändra det till exempelvis Large för att varje frame ska bli väldigt stor. Jag brukar ha den här ställd på normal för det är tillräckligt tydligt för att man kan se allting. Jag vill nu göra en liten animation här. Min animation ska vara så att efter en sekund ska Pluto komma in.
Efter ytterligare en sekund ska lejonet komma in och efter ytterligare en sekund ska elefanten komma in och sen ska de djuren stå still i en sekund. Det första jag vill göra är att se till att bakgrunden ska existera under hela filmen och då gäller det att räkna lite grann. Våran film innehåller 24 bildrutor per sekund. Det vill säga efter 24 frames har något hänt. Då har det gått en sekund. Efter 24 frames så ska Pluto komma in. Efter ytterligare 24 frames, vilket tar oss till frame nummer 48, där ska nästa sak inträffa och så vidare. När vi har en film så ser vi att vi har en röd grej här uppe. Den här röda grejen kallas för vårt playhead. Playheaden kan vi då flytta fram och tillbaka i filmen när vi har fler än en keyframe. Om vår film ska vara på det sättet att den ska vara still en sekund och sen ska Pluto, lejonet, elefanten komma in och därefter så ska det vara synligt i en sekund, då ger oss det att vår film ska vara 5 sekunder lång. Om vi multiplicerar 5 med 24 så får vi 120 sekunder, va? 5 gånger 24 bör bli 120. Så efter 120 sekunder, efter 120 frames är vår film klar. Alltså, efter 120 frames så slutar vår film, så det vi vill göra är att på frame nummer 120 observera att vi är i bakgrundslagret. Efter frame 120 vill vi stoppa in en ny bildruta. Vi stoppar in en frame i bildruta 120. Vi kan nu se här ned till att en del saker har ändrats. Allt eftersom vi flyttar spelhuvudet i filmen så ser vi att siffran här nere, 63 för tillfället, indikerar vilken frame vi befinner oss på för tillfället. Jag kan även se att våran film använder sig av 24 frames per second och för tillfället i frame nummer 69 har vi kommit in 2,8 sekunder i filmen. Om vi spolar till den sista bildrutan så ser vi att filmen nu är 5 sekunder lång. Det passar ju bra eftersom det var just 5 sekunder som jag ville att filmen skulle vara. Vi kan även se här att i frame nummer 120 har vi fått en vit fyrkant i den här. Den vita fyrkanten indikerar att det här är den sista framen i tidigare följd. Alla de här framesen är dessutom gråa, vilket innebär att vi har någon form av innehåll i de här framesen. Om jag nu vill att efter en sekund ska Pluto dyka in här så kan vi spola tillbaka. Markera lagret Pluto och hoppa fram till frame nummer 24. Jag kan se att det är frame nummer 24 dels på markeringen här på tidslinjen och dels att vi här nere befinner oss på frame nummer 24. För att kontrollera mig kan jag dessutom se att vi har kommit 1,0 sekunder in i filmen. Jag vill här att Pluto ska dyka upp. Det är alltså någonting nytt som ska hända. Och när det är någonting nytt som ska hända så vill man stoppa in en ny keyframe. När ni stoppar in keyframes, var noga med att ni befinner er i rätt lager och i rätt frame. Högerklicka på framen och säg insert frame eller i det här fallet insert keyframe. I det här fallet är det ju en keyframe som vi vill ha eftersom det är någonting nytt som tillkommer, någonting förändras. Så vi lägger till en keyframe där. När vi väl har en keyframe så kan vi ta och dra våran Pluto in på scenen. Vi kan flytta Pluto till positionen där borta exempelvis. Nu ser vi att i bildruta nummer 24 så kommer Pluto att dyka upp. Vi kan spola
i filmen och se att efter bildruta 24 så dyker Pluto upp. Efter bildruta 24 däremot har vi ännu inte något innehåll i de här bildrutorna. Vi vill ju att alla bildrutor efter bildruta 24 i lagret Pluto ska vara en kopia av föregående lagret. Vi vill alltså stoppa in frames eftersom frame är just en kopia av föregående frame. Vi spolar till bildruta 20. I Pluto-lagret markerar vi frame nummer 120 och stoppar in en frame. Nu ser vi att Pluto är synlig under hela filmen. Den dyker upp på bildruta 20 och existerar resterande delen av filmen. Härnäst så vill jag ju att lejonet skulle dyka upp, men före vi kommer in på lejonet så kan vi notera att under här finns en del knappar. Jag har knappar för att spola till första bildrutan. Jag har knappar för att spola till sista bildrutan. Där ser ni det också. Jag har knappar för att stega en och en bildruta bakåt och för att stega en och en bildruta framåt. Jag har dessutom möjligheten att sätta en looppunkt. Vi hoppar tillbaka här ungefär och så tar vi och trycker på loopknappen. Jag får då upp två stycken handtag här uppe som jag kan dra och flytta i, eftersom det är kanske en viss del av filmen som jag vill loopa. När jag trycker på Enter kommer filmen att loopa över just de positionerna som jag har valt. Jag trycker på Enter igen för att stanna det där. Kan jag trycka på loop-knappen för att ta bort min loop. Där var vi inne på ytterligare en keyboard shortcut. Vi har ju stött på Ctrl Enter eller på en Mac Command Enter för att producera en flashfilm på det där sättet. Flashfilmen kommer att loopa, så efter 5 sekunder startar den helt enkelt om. Vi har även möjligheten att i tidslinjen kunna trycka på bara Enter och då börjar filmen spela ifrån den positionen som spelhuvudet är på för tillfället. Jag kan sedan spola tillbaka filmen, trycka på Enter och nästa gång jag trycker på Enter så pausar jag spelningen jag har. Ska vi få in lejonet också? Lejonet ska komma in efter ytterligare 24 frames, det vill säga en sekund, så vi kan dra i vårt spelhuvud det här och den här gången tittar vi på sekundmätaren och ser att här borta är det 2,0 sekunder och naturligtvis är det efter 48 frames. Efter 48 frames så vill jag i lejonlagret lägga in en keyframe. Jag kan lägga in en keyframe på det sättet som jag sett tidigare, det vill säga högerklicka på framen och lägga till keyframen. Det finns andra sätt man kan göra det också. Man kan upp på menyn, gå på Insert, Timeline och lägga till en keyframe. Som ni ser står det av någon outgrundlig anledning ingen snabbkommando där. Jag trycker på Escape. Faktum är att det finns ett snabbkommando för att lägga till en keyframe och det snabbkommandot är F6. Så genom att trycka på F6 lägger jag till en ny keyframe. I den här keyframen vill jag ha ett lejon. Jag noterar att jag befinner mig i lejonlagret på rätt keyframe. Jag kan då dra in lejonet och placera där jag önskar den på scenen. Lejonet kommer precis som Pluto att existera från den här framen och för att få den att existera hela vägen till slutet på filmen så skulle jag kunna lägga till en ny frame i slutet här. Men eftersom jag vet att vi kommer att behöva upprepa den här proceduren även för nästa frame så vill jag ju kunna lägga till frames ända till nummer 120 på både lagret lejon och lagret elefant. Det gör jag genom att hålla inne ett lager och därefter hålla in skiftknappen och markera ett annat lager. Jag ser nu att båda dessa lager har blivit blåa och det innebär att de två lagren, de två framesen, är markerade och jag kan nu stoppa in en frame här.
Jag kan göra det antingen genom att via Insert Timeline Frame eller högerklick Insert Frame eller med snabbkommandot F5. Jag använder snabbkommandot F5. Vi har nu frames för både den tomma bakgrunden, när Pluto kommer in, när lejonet kommer in och efter ytterligare en sekund, det vill säga efter filmen har spelats i 3 sekunder, eller om vi tittar lite noggrannare, frame nummer 72, så vill jag i frame nummer 72 lägga in en keyframe och där i placera Pluto. Jag har ju lärt mig att jag lägger in en keyframe genom F6, så jag trycker på F6, tar tag i elefanten som jag ska lägga in nu och släpper på scenen. Eftersom vi sedan tidigare hade lagt till keyframes i slutet så kommer filmen att innehålla våra djur och de kommer att dyka upp en gång i sekunden. Vi kan testa våran film genom att hålla inne Ctrl eller på Macen kommando och trycka på Enter. Pluto, lejon och elefanten och så står det still i en sekund. Det vi har gjort här är en enkel animation. Just den här animationen ser till att en gång i sekunden sätta in en ny keyframe och i den nya keyframen händer något. Vi kan se här till exempel att i Pluto-lagret så har vi en tomma frames. De är alltså vita, det innebär att det finns ingenting i dessa frames. Och efter 24 frames kommer en keyframe. Alldeles före keyframen har vi en vit fyrkant, vilket indikerar att vi inte har att vi har nått slutet på tidigare sekvens, och sen så har vi en fylld svart plupp som indikerar att det här är en keyframe, här är det någonting som förändras, och det som förändras är att Pluto dyker upp i den här framesen. Efter ytterligare 24 frames dyker vårt lejon upp och så vidare. På det här sättet kan vi då ganska smidigt hantera tidslinjen, och ni har fått en liten grundläggande översyn över vad frames och keyframes är. Men som allt annat vad det gäller Flash så är det träning som gör att man kan hantera det ännu bättre.